brief nummer 2, lös ekvationen, står här. F prim x är lika med 0. Om f av x är lika med 3x upphöjt till 2, så drar vi åt 18x upphöjt till 2 och där har vi 4. Så har du f prim x är lika med 6x, så drar vi med, oj, det var fel, upphöjt till 3 det där. Så 9x ska det vara där. Det var fel. 9x upphöjt till 2, så drar vi med 36x. Och det ska vara lika med 0, så har vi 9x upphöjt till 2, så drar vi 36x är lika med 0. Så har vi 9x som är gemensam faktor. Vi har 9x där. Vi har också 9 gånger 4 där, så har vi x subtraherar med 4 är lika med 0. Så vår första x är 0 och den andra är x är lika med, om vi x minus 4 är lika med 0, så det måste vara x är lika med 4. Om vi adderar båda led med 4.